Stockholm. Som utspelar sig i Årsta söder om Söder, i alla fall till att börja med. I en söderort framför en spelautomat sänkte en man staropramen på fat. När han reste sig vinglade han rätt in i en gubbe som stod där i baren. Vad är problemet? Ska du ha en smäll? Käften, du står i min väg, ser du väl? Och som två tjurar en parningssäsong frustade de när en sång spelades ifrån en högtalare. Och gubbarna såg på varandra och en hand sträcktes ut och mötte den andres hand. Till slut de förstod inget alls, men plötsligt så dansade de vals. Ta min vals utav fylla och adrenalin, vår ilska blir römhet i dansen. Inte långt därifrån, samma scen som annat, hade två gäng bestämt möte för att de älskade olika fotbollslag och således hatade varandra. Så i en folkpark där möttes de nu för att få slå näs och käkben i tur. De svettiga pojkarna radade upp sig och inte direkt sa de hej. De skrek lite olika könsord och sånt och knytnävar hängde i luften när en vals ljöd ifrån ett öppet fönster ur en grammofon. Och de höll plötsligt varann i en tretakt där ilskan försvann. Ta min vals utav kokande testosteron som ångar och frigör sig natten. Ja. Någon helt annanstans möttes tre arga män. För olika länder var de regenter och de satt i ett slott i en topphemlig sal. På bordet låg ett fredsavtal, men fredsavtalet det föll lite platt. För ganska snart börjar männen med att kalla varandra för din idiot och dela ut kärnvapenhot. Ja, ett tag såg det mörkt ut för världen, men gissa vad som hände sen. Jo, en vals blåste fram ur en golvlist i ett moln av damm. Och de tre börjat gunga så smått där de satt. Ta min vals, vi är arga och maktgalna män, sa Trump och Kim Jong-un och Putin. Och sen höll de hårt om varandra i valsen där fienden blev bästa vän. Är för ingen kan undkomma valsen. Hurra, hurra, hurra.